God morgon hörni, hoppas allt är riktigt, riktigt fint för er. Och med mig, alltså med mig är det riktigt bra. Och det här är en dag jag har väntat på, ja men riktigt länge, riktigt, riktigt länge. Men jag tänkte att vi idag ska kicka igång och starta upp RC-året. Det har varit en lång vinter, en riktigt lång vinter. Inte alls så mycket RC som jag hade velat. Men jag är jätteglad, för det som har missat så har vi skaffat ett garage, vi har skaffat en lokal. Och mycket av den lokalen kommer vara RC. Jättestor del, och en stor del av anledningen att vi skaffade den var dels för så här bilförvaring och kunna göra videos, men också just RC. Så att stället det ligger på har jättebra så här RC-ställe bredvid. Vi kommer kunna förvara alla bilar där, fixa på dem och typ så här, ifall vi behöver lacka om en kaross så kan vi bara måla om den på plats. Jag behöver inte så här springa ut på gatan liksom, eftersom jag bor i lägenhet. Så att det känns jättenice. Men vårt mål för dagen, vi ska flytta över allting. Vi har alltså jag har RC-bilar överallt där hemma i förrådet. Det är kaos. Det är så mycket RC-bilar. Jag har ingen plats, som sagt. Jag bor i lägenhet på 55 kvadrat, 53 kvadrat. Så att det kommer vara jättelice för lokalen. Jag menar, här är gamingrummet som ni känner igen. Och så bara, bam, X-Maxen. Den har stått här i vinter, alltså. Han har bara stått här och, ja, dammat. Så att jag är jättetaggad. Vi ska flytta över den här, vilket är jätteskönt. För då får jag bort den härifrån så att den inte står i rummet. Så vi ska ta med honom idag. Så vi ska ta Subaru. Vi ska fylla Subaru så mycket vi kan med RC-bilar. Och sen bakom själva setupen här har jag en garderob. Och den är, ja, som ni gissade det, fullproppad med RC-bilar. Så jag ska kolla, vad har vi? God, där är vi Subaru. Så jag ska, alltså ni ser, de har bara stått där under vintern. Så att jag är så taggad på att bara ta ut allting. Där har vi, vänta, ser vi någonting? Jag kan tända lampan. Där har vi liksom så här slashen. Vi har en kaross till BRZ. Vi har nya däck till X-Maxen. Vi har, alltså ser vi hur dammar de är eller? Oj, ja, de har bara legat där under hela vintern. Så att det är dags idag, mina vänner. Det är dags idag. Här är mitt kök, okej. Här har vi, ja, men typ en del av RC-samlingen. Det är så illa. Jag är en människa som prioriterar jobbet, alltså. Fattar att jag har haft allt det här i garderoben. Det är helt sjukt egentligen. Tur att inte Gabby bor här också. Men nu är det bara frågan. Jo, men det här får plats i BRZ. Jag tror till och med 4C får X-Maxin knappt plats i. Men Lambo, jag tror allt det hade gått ner i Lambo också, helt ärligt alltså. Jag ska visa sen hur fullpackad den här bilen är. Men det är illa. Jag tror bara så barnen hade klarat av alla de här bilarna samtidigt alltså. Ni ska få se alldeles strax. Men det är skitkul. Jag fick ett samtal. Björn från Barkarby Hobby ringde och bara, vi har snackat om att träffas ett tag. Jag bara, är du ute i lokalen idag? Så det är skittrevligt. Vi ska träffas och ta och käka lite donken först. Och sen ska vi, ja men sen så får han glida förbi lokalen och kolla in det. Så att det ska bli skitkul. Jag behöver fråga någon lite grejer också med slashen. Jag försöker kolla vad som är trasigt på den. Jag vet inte om ni minns den videon som vi spelade in i höstas. Men då körde vi sönder slashen. Så att jag vet inte om vi måste byta främre drivaxel eller om det är några grejer som vi behöver absolut byta eller hur det ligger till, men vi ska kika på det. Och för er som inte vet vem Björn är, så han är jättetrevlig. Jag träffade Björn och Peter, för de har Barkarby Hobby som sagt, som ligger i Barkarby. Det är en RC-butik med såhär, alltså det är där jag köpt alla bilar. Och det är bara för att säga att de kan så mycket, de är skittrevliga och de, så här, de hjälpte mig verkligen. För jag gick in dit första gången när vi skulle göra första RC-videon och bara testa köpa vår första bil. Jag hade ingen aning, jag visste inte ens vad RC stod för. Det var liksom på den nivån, ni vet. Fabian, vad trevligt. Vad tycker du om garaget, lokalen? Grattis. Ja, men tack. Det är jättefint. Det här är hur bra som helst. Ja, men det ska bli kul. Jag berättar lite idéer med att jag ska skaffa idag med så RC-hylla här uppe med alla bilarna och skaffa bänk och grejer. Och ja. Det kommer bli schysst. Du kom med grym inflyttningspresent också. Ja, men det måste vi ha. Vi har Traxxas caps och t-shirt. Ja. Och sen här är Traxxas. Kan vi öppna den eller? Jag är lite nyfiken. Ja men kolla. Nice. Ja, den var rätt rejäl den där. Alltså, det var en människostorlek liksom. Ja men tack snälla. Och sen också en... Den här kommer komma till användning. Ja, så att det är väl... jag vill ha den här när jag ska komma och hjälpa dig med dina. Exakt. Du kommer vara första hjälpen där. Ja, ringer desperat och något har gått mirakulöst snett. Jag har sett det förr och jag hoppas vi kommer få se det igen. Jo, men jag är inte så jätteförsiktig med bilarna. De ska ju, de kan, så länge de kan byggas om går det bra. Jag skulle aldrig köra ner i vattnet liksom. Men
så här, åker ett däck av, det är inte hela världen. Det är lite så jag jobbar, tänker jag. Det, ja, det är kul. Jag säljer ju särdelar. Exakt, det är win-win för alla. Ja. Folk på YouTube älskar dramatiken också. Det är liksom så att det... Så att det är i alla fall jätteschysst med meckmattan. Och på tal om det, jag har ju slashen. Mm. Jag har ju gjort exakt det. Jag körde den i skatepark. Jätteroligt tills det inte var roligt längre. Jag vet inte vad som är helt paj. Ifall jag orkar kika på det så slipper jag googla mig till det. Det och sen här har vi... Stackars. Ja, det har ju sett sina finaste dagar liksom. Så jag vet inte, är det någonting som är paj här eller är det bara att skruva upp och få till? För jag kan inte se någonting som är riktigt trasigt, eller? Ja, alltså den här brukar ju snurra. Ja. Det ja, gör den inte nu. Nej, det gör den inte. Det gör rätt. Det är dåligt. Så att det ramlar ut massa grus från den när du håller det också. Sitter en liten pinne här bakom. Ja. Och sitter inte den pinnen där, ja, då går den här hela vägen in mot lagret och nyper mot styrspinnen. Okej. Så att vi behöver bara en liten pinne där inne. Det är jag helt övertygad om. Ja, det är så pass. Det är en liten... För trillar den där av, då trillar den pinnen ur. Okej, då måste det vara att jag tappat pinnen, inte sett att den är borta och sen... Ja. Okej. Så att det inte... Plånboken kommer inte gråta alltså. Mm. Ja, vad schysst. Ja, men jag kommer förbi sen också butiken. Jag har sett att Traxxas har släppt så nya... De har ju släppt den storebrorsan. Ja. De har släppt Slashmaxen heter den. Och sen det finns en ny båt. Det finns också en Ford Rally Fiesta. Mycket kul på gång. Alltså. Okej, men jag svänger förbi Barker vid Hobbycenter så kör vi lite shopping och reparerar upp den här lilla stackars Slashen. Det blir bra. Du är så välkommen. Håller på att packa ur Subarun och det som räddade är baksätet. X-Maxen liksom ligger ner i hela... Alltså där är baksätet för två personer och bilen tar upp hela. Men jag ska ta tömmaren och så ska vi dra iväg och köpa lite hylla faktiskt. Jag ska ta och springa iväg på lite hylljakt och så får vi se om det kan sitta något bra. Vi har skaffat hylla. Det är inte perfekta. Vi har hylla i alla fall. Så att jag tänker, Gabby, vi har snackat lite. Du är med bakom kameran idag. Du är här, det är dags för RC. Och min idé förut var att vi skulle ha en hylla här. Gabby, du råsade den idén och tycker istället att vi ska ha två hyllor där. Jag vet inte, det låter inte dumt alltså. Vi får testa lite. Vi får testa. Och det jag gjort nu är att vi hittat en hylla vi vill ha. Den heter Bror, finns på IKEA, är typ så här hög, väldigt bred. Jag tror den kommer bli skitbra för RC. Den är snygg, den är svart, den matchar med de här. Då. Men det är ett problem och det är Subaru. Ja, vi kollade på måtten, vi får inte in den i bilen alltså. Så jag behöver fixa en större bil, jag behöver låna en större bil av någon. Eller köra hemkörning, vilket jag också kan boka för typ några hundralappar. Så vi får se, så att den här hyllan är i alla fall temporär och sen så tar vi flyttaren någon annanstans. Ni har den i alla fall så länge. Så att det kommer bli skitbra, jag är taggad. Jag ska ta och bygga ihop den här. Nej, det första jag ska göra, jag ska hämta batterierna så ska vi ta och ladda dem. Jag ska sätta alla batterier på laddning så ses vi när det är färdigladdat och redo alltså. Och den här hyllan är klar. Första X-Max-batteri som är klart. Alltså jag håller på att ladda på för fullt här. Okej, X-Max högra batteriet är klart. Och sen har vi batteri till Corvetten eller till Slashen som håller på att ladda där. Så att, ja men det går bra. Okej, vi ska dra ut den alldeles strax. Ska bara låta den vänstra bli klar också. Jag la dem på så här storage-laddning som det heter över vintern. Så att när man väljer här då, så kan man ha antingen fast charge. Du kan ha storage-laddning, alltså så här, du ska förvara batteriet. Eller balanserad laddning. Jag kör det bara snabb nu för att vi vill komma ut med en fortfarande dagsljus. Men det verkar bra. Jag hoppas att batterierna klarat sig efter vintern så att de inte har svält eller något. Lipo-batterier måste man vara försiktig med. Så att ni som håller på med RC, se till att ni kollar upp lite guider för lipo-batterier. De är läskiga. Okej, nu är de klara. Sista steget innan vi tar ut bilarna på lite tur. Och det är att städa upp dem. Jag vet inte, som sagt, de har varit på vinterförvaring. De är... Jag tror inte att jag behöver göra så här för att ni ska se. De behöver lite kärlek alltså. Det jag gör är att jag duschar på lite APC. Så jag kör lite sån här rackare. Kan köra i duken eller direkt på liksom. Kör sån där. Och så torkar jag bara av så försiktigt jag kan. Nu sitter inte den här krossen på bilen så att den är lite lättare att torka kanske. Så där, så bara får vi den ren och fräsch igen. Och sen så ska vi kolla hur det ser ut med hyllan. Jag fick upp den precis, så att det är bra att testa lite. Okej, okay, jag tror det är dags att kolla hur det ser ut med grejerna på hyllan. Vi måste ta oss ut för dagsljusets skull. Men låt oss bara se... Jo, det där ser asnice ut, eller hur? Alltså det här ser ut som... riktig lekstuga alltså. Ja men det är jag fattar inte att det är. Nej men alltså jag fattar inte att det är mycket jobb. Vad är det för jobb jag har?
Shit, akta så den inte ramlar ner på bilen. Ja, jag kände det, alltså, så bara får ta sig. Men den här, så att slashen får plats bra. Mm. Vi har en, jag tror, hur lång är det? 40 djup eller? X-Maxen är ju som ni ser. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra med X-Maxen. Är det någon som har... Alltså, den är så stor! Men den får inte... Och sen det kom inte ens in där. Och Gabi, du hade någon idé, va? Men så häng den liksom på staketet så här. Vi testade det, men det går inte. Vad fan ska jag göra med den? Den är så stor! Det är varningens tecken till er som är sugna på sån här. Det är den roligaste bilen någonsin, men den är så stor att det inte finns. Den får ha en egen liten parkering på nedervåningen. Ja, men typ. Okej, så att vi får fylla upp den här lite mer RC-bil. Så vi behöver också hitta en bil för den karossen. Det ser ju asnice ut, eller hur? Ja. Jag vet inte, jag tror också nu ser jag att vi kanske tar hyllorna där. Vi ska testa att flytta runt dem sen när vi kommer hem. Det känns bara risky, jag vet inte. Visst gör det. Men det är ju snyggt att ha dem på hyllan sådär. Det är fett snyggt. Jag tänker att det kommer vara mer alltså, såhär, plats för mods och grejer också. Mm. Jag ska visa ett mod. Ni får sneak peek nu. Men jag köpte den här. 2195 spänn kostade. Wide Max Kit. Det är till X-Maxen. Man breddar X-Maxen. Så kolla hur bred den är nu. Jag tror att den kommer bli, vad var det? 30 mm bred. Alltså den kommer bli så mycket bredare. Man breddar ut hela bilen. Det kommer se helt sjukt ut. Så att det blir ett kul mod att göra. Vi ska ta ut den här nu också. Jag har längtat att köra. Vi har inte kört det sen förra sommaren. Nu har vi ett jättestort problem. Oh, vad är det skit. Då? Vi, alltså... Ja, vilken kontroll vi ska ha, eller? Ja, jag har ingen aning. Alltså, vi har så många kontroller. Någon av dem här. Alltså, jag vet inte, hur har ni använt... Alltså, någon av dem här i slashen. Alltså, eller X-Maxen. Jag vet att det är någon blå, en TQI. Det är någon av de här två. Mm-hmm. Okej, det här går. En är till slashen, en till X-Maxen. Så det här löser vi. Okej, vi är redo. Moment of truth. Har vi... Det låter lite konstigt, alltså. Så, okej, nu är det igång. Ja då! Okej, så att han lät lite konstigt. Han lät lite grinig alltså. Han är lite så här dieselbil som startar upp efter vintern. Lite den känslan. All right hörni, innan videon fortsätter så är ett betalt samarbete med körkortsboken. Och det är för att jag bara vill ge lite tips till er som är sugna på att ta körkort men inte riktigt vet vart ni ska börja. Så har jag två superenkla tips bara för att så här, komma igång. Tips nummer ett är att ladda ner körkortsboken på Playbutiker. Den appen finns ute nu och det är allting du behöver för att klara teoriprovet. Så att hela teoriprovet, allt du behöver för att klara det har du i en app som du kan plugga vart som helst. Men framförallt så har de en 48 timmars prova på garanti. Så att du kan nu bara så här, ladda ner appen, testa i 48 timmar och bara börja. Det finns ingenting som stoppar dig från att bara börja och ta första steget till körkortet. Och när du väl kommer in i appen så kommer du fatta det väldigt lätt hur det funkar. Men du har alla olika momenten och börja på momentet som är körklar. Hur du startar och hur du kör en bil, hur du manövrerar. Och där går de igenom jätteenkelt så här, hur du startar bilen, hur du gasar för att komma iväg, hur du stannar, hur du med säkerhetsbälten, alla sådana grejer, sådana moment. Och det är så här superenkelt. Du kan sitta och plugga det vart som helst och bara lära dig om det. Och tips nummer två då är att jag har en hel video där jag också visar precis det. Hur man liksom startar en bil, hur man kör iväg, saker att tänka på och bara så här bra, skön, allmän information. Så att den videon finns ute på kanalen nu. Jag kommer också länka som ett kort uppe i beskrivningen och ner i beskrivningen. Eller vänta, det blev lite fel. Jag kommer länka den som ett kort uppe på skärmen och länka det i beskrivningen. Men det är i alla fall två saker du bara kan göra nu med en gång för att bara komma igång och ta första steget för körkort. Och det är oavsett ifall du ska ta B-körkort, ifall du ska ta liksom så här moppekort eller ifall du ska ta BE-kort. Så att även ni som har körkort och vill utöka ett kort till BE-kort, ni kan göra den appen och läsa en massa olika saker ni behöver kunna. Och som sagt, körkortsboken den finns ute nu på Playbutiker och det är den officiella appen från STR med 48 timmars prova på test. Så att det finns ingenting som stoppar det. Hoppa ner på länken i beskrivningen så får ni all info ni behöver. Alltså jag är så taggad. Jag tror inte ni fattar hur bra det kommer bli med RC här. Vi har ett eget så här garage där vi bara kan hålla på. Fixa hur mycket jag vill, det blir skitnice. Alltså det här är så nice. Det är värsta kvällen, det är så här, jag har t-shirt här under. Det är i april när vi spelar in det här liksom. Så att det är bara magiskt känsla, det är vår. Jag orkar inte bära X-Maxen. Så jag har bara kört den såhär i 2 km i timmen. Alltså vi har gått med den som en hund liksom. Alltså den är skitjobbig och tung att bära. Så att det... Men vi har gått typ 5-10 minuter från lokalen. Och alltså, kolla på det här. Det här är på, för kolla, när jag bor hemma hos mig. Det är liksom mitt i stan. Gabi, när vi har gjort filma på ditt landställe. Det är så här. Det ligger i Värmland, vilket är jävligt bra, men det har varit så här en kvart att köra bil till närmsta bra RC-ställe. Nu är vi är framme! Oh, jag är så redo! Alltså jag kommer hänga här. Jag ska bli så king på RC. Jag ska stå och träna här hela dagarna. Alltså. Okej, är ni redo? Akta så att den inte sprutar grus. Jag vet, jag tänkte på det. Jag kör en liten... Nej, men inte mot oss.
my god! Alltså den är så snabb. Men den, det är det här den behöver. Det här är så, det är precis det här den RC-bilen behöver. Den behöver ha så här sjuk yta. Så, oh, som det här. Och bara kunna köra på. Alltså jag ger typ 10-20% gas. Det här är sant? Ja, ja, ja. Ska jag ge 100 eller? Ja, men kör. Inte mot oss då. Alltså jag älskar det här. Gabby, jag har saknat det här så mycket. Jag har saknat det här så mycket. Okej, okej, alltså helt ärligt. Okej, okay, kör full gas, full gas. Från noll till, vänta, lite gas först. Let's go. Alltså den är så sjuk. Ska vi testa att titta vid berg eller? Ja. Alltså vi måste utforska området. Vi bara, kolla vilka märken vi har gjort. Det här är du. Ja, det är jag på mig. Ifall det är någon från kommunen som tittar, skicka fakturan. Men jag har hört det är jättemycket. Jag snackar med folk här i området. Jag har träffat jättemycket trevliga människor. Och bara såhär, ni som känner igen er, låt det stanna mellan oss, okay? Det är alltså såhär, jag litar på er, ni vet, ni kommer säkert känna igen er. Men skriv inte ut i kommentaren och sånt, bara så att inte the bad guys kan hitta hit liksom, förstöra något. Ni fattar. Men de som har sagt att såhär, de som jag snackar med som är i området, de bara, åk ut dit. För jag hade någon granne som kände igen från Snap Story, han bara såhär, ja men alltså såhär, är det något område ska jag utforska det här? För det här är bra skit här. Så att jag är så glad att vi har det här precis bredvid. Okej, jag kollade inte vad jag gjorde, jag bara körde. Helt ärligt, jag vet inte om det här kommer funka. Om vi kör stillastående här nerifrån, upp för det där. Jag vet inte hur högt det där, jag har aldrig gått upp där, det är första gången vi är här. Tänk om det värsta stupet på andra sidan. Jag har ingen aning, det skulle kunna vara Mordor på andra sidan, men jag tror att X-Maxen kan köta upp här. För det, tydligen är det många som åker cross och skit här, det är så här, tydligen så här bra crossställe. Ska vi testa eller? Ja, det är därför vi är här. Okej, vi kör, jag kör så. Vänta. Nej, nu kan jag inte svänga vänster. Aha. Har jag fastnat en sten eller? Vet inte, kolla. Någonting gör att jag inte kan svänga vänster. Just det, den här är läst från förra året. Den här bakbärsbaren, den här wheeliebaren. Vi kan ju ta bort den så vi kan göra flips. Men det är skönt av den för vi ska brassa på. Nej, kolla. Jag kan inte svänga vänster, jag kan bara svänga höger. Vad konstigt. Jag vet inte. Här. Jag har fingret på. Åh, den sitter så himla hårt där. Det är en skitstor sten. Hur har den fastnat där? Där, precis där. Jag vet inte vad man ser. Den största stenen där zoomar. Kan man se den eller? Ja, men lite. Jag hoppas man ser en skitstor sten sitter precis där fast där. Jag pekar på den. Jag har mitt finger på den nu. Jag vet inte om vi ska få ut den. Men jag har små fingrar. Jag kan prova. Aj, snälla hjälp mig, Gabby. Kommer en Gabby med små fingrar till räddning? Snälla, rädda oss. I värsta fall så får vi bara köra upp för den här bara helt spikrakt utan att svänga. Yeah, we have a RC mechanic, Gabriella Johansson, number 33 here. She is trying to redda the YouTube video for all the audience. The people at home are like crying and they're like... Vi behöver typ en pinne. Alltså vi behöver typ ta isär hela bilen, känner jag. Ska jag hitta någon pinne eller? Men... Jag har en pinne, Gabby. Ska jag ha den? Det där är ju en pinne. Jag tror vi löste det. Gabby, testa ifall nu. Du... Yeah, yeah, no! Gabby, du är så bäst alltså. Du fixade det här. Fan, vad tur att jag har dig som flickvän. Ja, och det var inte på grund av din pinne, men tack så mycket. Men jag försökte. Du måste uppskatta gesten ändå, eller vad? Nej, alltså, jag är helt ärlig. Ja, det finns inte så mycket här alltså. Nej, det är inte det. Jag fick jättemycket skuldkänsla för jag ser att det är lite gröna grabbar som... Jag är så himla ledsen. Du förstör lilla grönskan här. Fan, det behövs verkligen grönska. Jag förstår. Pontus pinna alltså. Kan vi ta en tyst minut för Pontus pinna i kommentarerna? Jag vill inte se en enda kommentar på den här videon. Noll kommentar. Om det är någon som har kommenterat, då har ni förstört tysta minuterna. Alltså, kanske blir lite svårt. Alla så här bottar som kommenterar bara, great video bro. När bilen laddas upp en sekund innan. Eller first. Först. Ja, alltid first, men de är ändå kings. De kan man uppskatta. Ja, det är sant, funktioner. Det är sant. Vi gör så här, istället för tyst minut. Vi kör one like, one prayer för Pontus pinne. Jag ber jättemycket om ursäkt till Pontus här. Förlåt. Ja, men vi kan ju plantera den igen. Det är ju bara att stoppa ner den. Ska han få flytta in i garaget eller? Ta in Pontus, jag är seriös alltså. One like, one prayer för Pontus pinne. Men hallå, nu tror jag faktiskt du måste ha full gas. Ska jag ha full gas på riktigt? Kolla, här ser jag mig krossa och kört och skit. Okej, let's go. Nej. Gick den sönder nu? Nej, men... Så går vi.
Okej, jag ska säga så här. Jag tror inte det där var bilen fel. Jag tror det där var mitt fel. Jag tror det där var skill issue. Vad menar du? Men jag kommer för lite. Jag måste ha full tutta här. Jag sa ju full gas. Nej, hålla högt upp det. Det är rätt brant. vänta, kan jag stå här som jämförare? Men jag tror det är ett steg. Jag T-posar, ser du? Det är brant det alltså. Men det är ju ett steg upp och två steg ner. Kom igen! Jag kommer igen. Okej. Men du sa att du ska springa upp. Alltså, du kommer inte komma upp, hjärtat. Jag hejar på dig så mycket, men... Eller? Heja dig, Gabi! Heja dig! Kom igen! Ramla inte bara, hjärtat. Alltså, det går ju typ bra. Ja, men alltså, Gabi, du är inte ens, bara så att ni fattar, Gabi är inte ens halvvägs. Alltså, det är liksom... Nu simmar du i bild, Kai! Nu simmar du i bild! Alltså, Gabi, det ser ut som att du är på en annan planet. Det ser ut som att du är på typ Mars. Jag har någon sån här cool på... Ja, då! Alltså, kolla hur långt bort det är. Här är X-Maxen. Där är Gabi. Jag tar bort stenen här, så kör vi ett försök. Jag ska försöka göra det här med en hand nu. Jag har min gigantiska kamera i ena handen. RC-kontrollen i andra. Vi har Gabben uppe som hejar klack. Låt oss se. Där kom... Oh my god! Klar! Va? Det där var inte svårt! Sko... Det kom upp. Oh jävlar! Oj, kolla, vi är ännu större där borta. Tänk att köra fan ner därifrån. Bara full kareta, bara ner för stupet. Jag är helt anfall, jag bara sprang hela vägen. Fan, jag gillar den här bilen. Den kostar, för er som inte vet, så kostar den 14 000. Helt sjukt. Men det är en så rolig leksak, alltså det är ren glädje där. Du sa den sjukaste idén. Ja, okej. Okay. Alltså tänk om man bara skulle köra full kareta här, nedför där vi precis kom. Alltså för man ser inte, men stupet är ju precis, vi är uppe på själva kullen nu. Alltså jag vet inte hur långt jag hade flugit. Jag ska gå och kolla på kanten, men jag tror man hade flugit helt sjukt långt. Jag tror det är det sista man gör med X-Maxen dock. Det kommer nog bli, för man kommer nog att bygga om hela bilen. Men det som ändå är mig lite sugen på det, det skulle se helt sjukt ut på video. Och en grej till, det skulle vara bra för mig att bygga upp hela bilen från grund. Jag behöver ju lära mig den här bilen alltså. Det här är första videon på RC-säsong. Exakt. Men det kanske är bra. Ja, men helt ärligt, alltså fattar hur mycket jag skulle lära mig om den här bilen, för jag får bygga upp den efter vi har kört ner den. Vad kör? Gabi. 100k subscribers, och då har vi skjutsat ner den här. Ja. Det låter ändå rimligt. 100k subscribers, och vi kör ner den från stupet. Åh nej! Spåren. Men du driver, han hade ju dött. Han hade ju dött helt. Men hur långt hade han flygit då, tror du? Jag tror att han hade flygit ut här. Ja. Så han fortsatt åka till en annan kontinent. Alltså, jag tror att han hade lämnat oss. Nej, men eller tror du att han skulle överleva? Det finns... Jag tror den hade gjort lite kullerbyttor, men... Beroende på... Det beror ju på hur man styr, men då får man ju stå här så man ser. Exakt, för ifall man släpper på gas... Ifall du fortsätter gasa efter att kommit ut, då kommer ni snurra. Alltså, jag måste säga, det här är bästa RC-stället jag någonsin varit på. Och det ligger granne. Första för säsongen, kör en top speedrun. Vi har jättebra ställe här och bara brassa på allt du kan. Du har en jättebra raka här att köra. Bakta Pontus pinna, ska se ner. Så du driver, han är borta. Oh, han kommer in. Bromsa, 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 gabi, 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 gabi. Nej. Du driver. Nej, men okej. Den hade flugit iväg. Men han hade aldrig landat, den hade bara... Nej, men och ifall den landar, då hade det varit det sista den gör. Nej, den kommer inte landa, den kommer bara... Flyga, bara fortsätta flyga över skogen och liksom iväg. Du höll på att ta ut 100k specialen i förtid alltså. Men helt ärligt, hade inte det varit skitroligt? För den här bilen, det är det sista den kommer göra alltså. Den kommer åka långt. Det blir ett bra farväl till den här bilen. Jag började ju bromsa för 100 meter sedan. Du började bromsa där innan Pontus pinna då? Innan vid backen, där, eller vid det där lilla krönet eller man ska säga. Ja, det är sant. Där började ju bromsa och så voltade den. Du började ju volta typ där, man ser nästan där det börjar volta, typ här, och så bara studsar hela vägen. Ja, det är lång bromssträcka. Men det är det jag menar, den här bilen, du kan inte köra den här på en liten lekpark, du behöver ju ha ett grustag, helt ärligt. Men Gabi, alltså jag tänkte på det, jag behöver träna på mer RC-timmar. Jag behöver köra mer radiosyt bara för att få in timmarna, få in...
Ja, men får in övning och träning. Jag kommer ju helt ärligt hänga här på fikapauserna. Alltså när jag sitter och typ så klipper video, fixar med bilar, bygger grejer på lokalen. Jag kommer ju dra hit sen och köra ett set batterier och sen gå tillbaks. Alltså jag ser så mycket fram emot det här, det ska bli så kul. Men helt ärligt, när vi tyckte, alltså det där berget är nog dubbelt så högt som det vi är på nu. Jag tror inte man ser det på film, men det där är dubbelt så högt som det vi var, körde upp för. Ja, ska vi testa eller? Vi måste ju. Ja, vi måste testa. Se hur långt vi kommer jag i alla fall. Jag tror det är alldeles för brant. Vi testar. Men Gabby, kör småbackarna här då. Alltså, eller? Inte ens svårt. Ja, men jag vet inte, det där var, det, han kanske klarar sig upp där. Ja, grejen är, vi kommer inte kunna ta oss upp efter honom. Alltså, flippar han där uppe, då får vi lämna honom där liksom. Ja, men bara testa lite. Kör bara nu. Oj, nu, men nu håller på att massakrera Pontus familj där. Kom igen, Gabby. Ah, shit. Åh, nej, du välter tillbaka han, du driver. Ja, men hämta hem honom. Jag orkar inte. Ja, alltså, jag tror det är för stora stenar, för det blir liksom buckligt. Ja, det är sant, för det är mycket finare grus där än vad det är där uppe. Ja. Ah. Nej, det är hoppet här. Det är för mycket stora stenar där, alltså. Nej. Det stegrar upp. Nej. Kan du, ifall du gasar när du kommer över första backen då? Alltså där. Oj, akta! Gabby! Gabby! Oh my god! Gabby! Vad fan gör du? Jag sitter fast. Och du har bara dra med mig. Oh my god. Jävlar alltså. Helvete Gabby. Kör upp nu. Helvete. Ta kameran. Kom igen. Chansning. Okej. Nej, det finns ingen chans. Du kan inte ta fart. Eller? Du driver! Nej! Långsamt på gasen. Oh my god. Okej, Gabby, vänd. Vi kommer inte få tillbaka den annars. Snälla, baby, vänd. Jag ber. Men vad ska jag göra sen? Gabby, vad är din plan? Jag ber, vänd. Bromsa. Har du någon broms? Ja. Oj, du är ju fett. Jag trodde du hade noll kontroll på den här. Alltså. Jag vet inte om man har alla stenar som rallar ner. Nej, fy fan vad nojig jag blev där. Jag är ledsen. Alltså, okej, Gabby. Du hade full kontroll. Alltså, så här. Vi behöver inte ens ta sats. För när vi gasar, då går den ju bakåt. Men så här lite bara... Jag såg bara hur du bara fortsatte köra upp. Och jag bara, den kommer fastna där. Ja, så måste någon av oss springa upp. Jag vill inte vara den som springer upp. Alltså, det är allt jag säger. Jag har röstat att det är. Alltså, det är medveten om att det är den som får springa upp. Gabby, okej. Jag har en vild idé här. Ja. Vi avslutar på topp. Jag känner att... Bokstavligt tavlat på topp. Nej. Alltså, jag vill avsluta här och nu. Jag känner att jag har fått en bra dos. Nej. Jag har fått en bra dos av RC för första gången på säsongen. Jag känner mig helt nöjd. Inte jag. Jag vill fan inte. Alltså, jag vet inte om ni fattar hur brant det här är. Ser man hur begravd de där hjulen blir eller? Nej, Gabby, I don't know, bro. Oj, det fortsätter rasa uppifrån. Du har gjort en sån stenlavin. Kolla. Nu kör jag full gas. Jag kör 80% gas nu. Jag kommer... Oj. Nej. Ja, alltså jag vet inte om man hör hur mycket... Jag gasade. Oh. Alltså det grejer är, om det börjar gå snett här... Alltså det ifall han jag håller på att ramla. Ja, rör inte det. För ifall kolla efter vi har försökt gå upp. Det ser ut som en människa har dött där alltså. Okej, jag säger det. Vi kollar det här då. Det här har varit dunder, alltså det är så brant. Men det här har varit en dunderpremiärdag. Gabby, du tog det helt ärligt långt upp. Du hade kommit upp. Jag vet att du hade gjort det. Jag hade inte pallat ifall det hade fastnat där, det är bara det jag säger. Men helt ärligt, alltså sån 10 av 10 dag. Framåt på RC-kanalen nu då. Vi behöver byta kross på den här, vi behöver fixa massa mods. Vi ska köpa en Max Slash, vi ska fixa vår Slash vi har. Vi ska köpa en rallybil. Oh my god, vi kan ju testa flygplan här. Eller jag måste kolla så att det inte är så här drönarförbud eller något.
Jag vet att det finns en militärbas en bit härifrån. Så jag ska dubbelkolla upp det innan. Men annars så hittar jag något annat att testa flygplan på. Vi har så mycket kul skit vi ska göra. Så att om det är någonting ni vill se, droppa en kommentar. Nu är det vår, det är säsong, det är dags. Ja, men tack för att ni kollat. Satan vad kul. Gabby, du har överraskat och imponerat idag. Alltså, wow, du har varit grym. Vi syns och hörs och ni. Och missa inte också RC-spelista. Vi har en hel spellista med alla RC-virus vi har gjort. Det finns länkar på kanalen, så kolla in det. Tja på er.